fått förmånen att vikariera här i Frövi ett år. För att Titti i kyrkan, hon är mammaledig med sin lilla Elton. Och det är jätteroligt att vara här. Med denna härliga prova på kör som tar emot fler sångare om man vågar. Vi gjorde lite rörelse med händerna, såg ni där? Mi, fa, so, fa, mi. Det är en sångimitation, alltså ett sätt att lära sig tonerna. Och det är vedertaget i hela världen. Så om vi sjunger mi, fa, so, mi, ja, var som helst, Italien, Frankrike, så förstår vad vi gör. Därför jobbar vi lite med händerna också. Nu ska hjärtat få vara med. Låt hjärtat vara med. Och ni får gärna sjunga med. Visst kan ni? Låt hjärtat vara med.